Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Alltså ni vet att jag älskar Lyko och jag har jobbat med Lyko väldigt väldigt länge. Och jag hoppas att jag kommer fortsätta göra det forever, för att jag älskar att handla på Lyko. Och den här månaden så kör vi en klassisk liten haul ifrån Lyko. Den är typ lite klassisk, för att jag har nämligen fått i den här lådan, så har jag ingen aning om vad det är. Jag har öppnat den, Fredrik har kollat igenom den. Jag ville bara att han skulle kolla så att ingenting var sönder och så när den kom. Det här är ett en mystery box som Lyko har plockat ihop åt mig. Och vi tänkte att det kunde vara lite roligt att de har fått välja ut lite saker som de tycker att jag ska testa, som jag ännu inte har testat eller du vet sådär. Och ja, så de har skickat en mystery box. Sen har jag också handlat en hel del själv inför hösten. Content, ni fattar. Och jag är så taggad på att jobba med Lyko. Utöver det, på min Instagram idag så pratade jag lite extra om Bioderma. Och Bioderma är ju ljuvligt, som ni kanske vet, jag har pratat om dem många gånger förut. Så vill ni veta lite mer om dem så kan ni titta på min Instagram. Men jag ska prata lite om allt det här. Men innan vi pratar om själva haul-delen så tycker jag att vi hoppar in i den här mysteryboxen som jag har fått av Lyko. Jag älskar haul, så jag vet att vi har gjort lite sånt. Det har varit mycket kalendrar nu. But I'm very excited. Jag lämnar givetvis länkar till allting här nedanför. Och som sagt, Lyko har ju allting ni kan tänka er för julhandel, adventskalendrar, julkit etc. Men, alltså jag har ingen aning om vad det är här i. För det första så har jag fått en liten grej här. Det står Lyko. Detta är fortfarande en hemlis. Kommer lanseras på Lyko den 28/10 på Lyko. Och den här måste jag börja med. Alltså, I'm so excited. Jag gissar att de andra kanske inte är nya saker. Jag har ingen aning. Så låt oss hoppa in i den här och jag kommer länka allting som sagt här under. Gud, det är så spännande! Okej. Åh! Nej! Oh my god! Oh my goodness! KVD Vegan Beauty kommer till Lyko. Alltså, I had no idea. Okej, KVD Vegan Beauty har ju tidigare varit exklusivt på en annan webbshop i Sverige och nu är den inte det. Jag har fått en dasselstick. Okej, vi måste riva upp de här direkt. En dasselstick ifrån KVD Vegan Beauty. Kolla vad fin. Oj, oj, oj. Okej. Åh! Oh! Okej. De här har ju gått viralt många gånger. Det är lite likt det jag har på ögonen idag. Nej, det är det inte. Den här är mer röd. Okej, det här är en dasselstick i färgen Force Field Long Wear Eyeshadow. De här har gått viralt så många gånger på TikTok. Kolla vad fin. Åh jävlar vad roligt. Jag hade ingen aning om att det kommer till Lyko. Okej, så roligt. Så fin. Om ni undrar vad jag har på ögonen idag förresten, så kan jag ju visa det. För att jag vet att jag kommer få frågor. Det här är ju min go-to enkel sminkning som alltid blir så fint. Och det är en sån här. Det här är Starburst Shadow ifrån Makeup Store i färgen Buggy. Jag brukar använda Cool for Cats mycket. Det är den här glittriga, lite rosa tonade. Och Makeup Store, eller Lyko äger ju Makeup Store numera. Så alla grejerna från Makeup Store finns ju på Lyko givetvis. Okej, sedan har jag fått deras Epic Curl Lash Primer. I had no idea. Lash Primer, jag har inte testat den här. Den här ska jag inte bryta. Den här får vi ju testa i någon typ av video eller? KVD Vegan, okej. Okay. Och sedan har vi fått deras, eller jag har fått deras Tattoo Liner, Waterproof Liquid Liner. Alltså för er som inte vet det, KVD Vegan Beauty brukar ju ägas av Kat Von D. Hon har ingenting med företaget att göra längre, utan har sålt det och så. Och det här har liksom varit ett av mina mest använda produkter, punkt. Jag älskar att lägga eyeliner, men sedan de sålde företaget eller så, så har inte jag testat Tattoo Liner, och det här är den bruna då. Den här ska jag lätt göra en look med, Mad Max Brown. Alltså wow, vad roligt, tack snälla Lyko. Jag blir ju jätteglad säkert över hela den här, men extra roligt för att jag inte visste det överhuvudtaget. Vilken jävla surprise hörni. Okej. Låt oss, jag tar bara något här. Åh, ifrån Water Clouds så har jag fått deras Moist Shampoo. Det här är made in Sverige. Alltså Sverige, for dry, damaged och a bit unhappy hair. Jag ska bara köra tjuvkikare, jag gissar att det låg bredvid. Vi har också fått deras Moist Conditioner, Water Clouds alltså. Jag har ingen egentligen alltså jag vet ingenting om Water Clouds. Vi har fått någon, det var väl en Lykos kalendrar och så, någon produkt och sådär. Men jag har inte testat. Det här låter ju väldigt trevligt dock. For dry, damaged and a bit unhappy hair. Det är ju onekligen min, alltså kolla min utväxt. Jag behöver gå till frisören för länge sedan. Men
Gud vad roligt, jag vill veta hur de här doftar. Jag ska ta bort klisterlapparna. Luktar gott. Gud, det var länge sedan jag gjorde någon typ av sån här mystery box unboxing. Alltså med blandade grejer. Luktar jättegott, jag kan inte riktigt säga vad det doftar. Luktar väldigt så fräscht och inte speciellt tungt. Jag är ju fortfarande, som att ni är trötta på att höra det, lite täppt i näsan, så ni får ta det. Okej, shampoo och balsam, gud vad roligt. Vi tar nästa, här är någonting stort. Okej. Jag vet att Ronja, som är min kontaktperson på Lyko, som är fantastisk härlig människa, hon gav mig faktiskt en komplimang över att jag öppnade Satisfyer adventskalendern och det på ett så härligt sätt. Och då frågade hon om jag var bekväm med den typen av content. Och jag sa det, alltså jag gör skönhetscontent här, men är det någonting som går under skönhet så är det ju hälsa. Och där är det ju sex och samlevnad. Så jag har fått den här, oh my god. Den här har vunnit Design Award 2019 från Swacom. För er som inte vet det, Lyko har ju en hel sex och samlevnadskategori på hemsidan. Soft Moving Finger Vibrator. Okej, okay, ska vi öppna den här? Oh my goodness. Okej, okay, jag trodde inte att hon skulle jag trodde inte att hon bara låt oss skicka en vibrator. Men som sagt, jag tycker det är jättekul. Det kommer inte en fullbordad recension på den här, ska jag säga. I'm sorry. Det gör jag bara inte, men I'm very interested. Alltså den ser så himla rolig ut. Men oavsett i alla fall så vet ni att vi pratade väldigt mycket om det när jag öppnade Satisfyer adventskalendern. Att Lyko har det. Och det har de ju. Oh my goodness. Vad ska jag göra med den? Jag måste se. Ibland så går de att starta direkt. Start. Vi ska se. Oh! Okej, okay, här uppe vibrerar den så in i helvete. Vi ska se vad som händer här nere. Oh! Jag vet inte om jag ska vara imponerad eller rädd. Oj, den har olika lägen. Okej. Okay. I'm very excited. Den heter Nymph. Och den har ju vunnit något Design Award 2019. Jag vet ju inte om det betyder att den är nice eller. Ja, det är den ju säkert. What am I supposed to do with it? I'm intrigued. Tack snälla, Lyko. Jag återkommer med någon typ av åsikt måste vi väl ha, eller? Om inte annat, hör av er i privata DM. Om ett tag så kan jag definitivt svara där. När jag har kommit på hur man använder den. Okej, okay, så roligt. Ingenting som jag howlar vanligtvis, men ack så roligt ändå, hörni. Okej, nu blev vi helt svettig. Snälla rara. Okej, vad är det med här då? Ifrån Lyko, alltså deras egna märke, så har vi fått deras Root Concealer. Det här är dock Dark Brown. Och i och för sig skulle det funka med det här. Men jag har ju det ljusa i längderna. Jag tror dock att de här är väldigt bra. Jag har hört om de här väldigt mycket. Det är i alla fall en Root Concealer som alltså är till för utväxterna när de kommer. Spännande, jättespännande. Ett jätteroligt märke. Det här är Acacia Skincare, som är ett svenskt hudvårdsmärke. Jag har varit på DC Expo väldigt många år, som ni vet om, och Acacia brukar alltid delta nästan. Och de är så bra. Det här är deras Hyaluronic Superserum, som är ett, jag har använt den här, jag har gått igenom flera sådana här flaskor. Ett av mina absoluta favorit Hyaluronic Acid Serum. Det är en vad ska man säga, det är en super Hyaluronic Acid. Alltså det finns typ, jag vet inte, 16 typer utav, nu ska jag se här. Jag ska se om det stod en siffra. Ja, skitsamma. Det står i alla fall, på baksidan står det sammansättning av mikro, makro och tvärbunden hyaluronsyra. Så alla typer av hyaluronsyra då. Och hyaluronsyra är ju en ingrediens som binder fukt i din hud liksom. Och sen finns det också niacinamid, vitamin C och vitamin E som ger en jämnare hudstruktur. Sjukt ljuvligt serum verkligen. Gud vad roligt, det är länge sedan jag hade den här nu faktiskt. Så det är jättekul. Okej, ska vi se här. Där ligger det, ifrån Acacia.
så är det också en av deras sheet masks. Och är det någonting som Acacia är kända för, så är det definitivt deras sheet masks. Den här är den som har retinol i sig, eller? Ja, kol och retinol. Och min favorit är den vita, som är typ lite exfolierande och uppstramande. Men den här är sjukt bra. Snacka om Askunge aska, masker. De gör verkligen så stor skillnad på en enda användning. Perfekt vid special occasion. Se till att ha testat dem innan dock, så att ni inte får en allergisk reaktion när det liksom är dags. Kul. Sen är det någonting här. Jag undrar vad det här är. Your Future Centourage. Står det på den. Ah, jag vet vad det här är. Okej. Det här är någonting som Lyko har, som jag inte visste att de hade. Om ni följer mig på TikTok, jag vet inte att inte alla använder TikTok eller så. Jag visade där att jag hade öppnat en från ett annat märke, från ett annat hemsida, att de hade som ett parfymtestkit. Man får då alltså hem, man köper kittet för en summa. Jag vet inte exakt vad den här kostar eftersom det här är en mystery box, men jag kommer länka allting här nedanför. Då får man då tester. Och så får man testa. Och sen så får man en kod som ger, så att man kan köpa en fullstorlek utav de här. Förstår ni? Så att man då får hem de massa tester i första handet. Och så testar man dessa. Och sen så kan man beställa fullstorleken för samma peng liksom som kittet kostar. Så om vi säger att kittet kostar, vi säger 500 spänn. Jag har ingen aning. Men vi säger 500 spänn. Då får du liksom 500 spänn sen att handla parfym för. När du har hunnit testa de här då. Det är Olympia Blossom ifrån Paco Rabanne. Alltså jag älskar ju Olympia, originalet är ju min favoritparfym, har varit i dunder många år. Jag använder inte lika mycket längre, men den kommer alltid vara liksom min favorit. Det är floral-varianten. Sen är det Lacoste L1212 Rose. Jag har aldrig doftat på den, så det blir spännande. Sedan är det Marc Jacobs Perfect, som ni vet att jag absolut ljuvlig. Alltså jag älskar ju Perfect ifrån Marc Jacobs. Sedan är det Alive Intense ifrån Hugo Boss. Det är Seco Everyone från Calvin Klein. Det är Coach, deras Wild Rose. Och det är Äpplet som är Be Delicious ifrån DKNY. Och den här jäveln alltså, jag har typ tre hemma, halvöppnade i olika storlekar. Det här var min jam från att jag var typ 12 till 18. Sen hoppade jag på Paco Rabanne Olympia och aldrig hoppat därifrån. Gud vad roligt. Jag gissar att Lyko såg den, eller att Ronja då som är min, som har plockat ihop det här, att hon såg den videon. Så det är jättekul, jag visste inte att Lyko hade den varianten faktiskt. Så det är jättekul, speciellt om man då tycker att det är svårt att köpa en parfym på nätet. Så är det här en jävla genialisk grej alltså. Den där ska vi definitivt prata mer om i fortsättningen. Låt mig dofta lite så ska vi se vad jag tycker. Är det någonting kvar här i? Ja, oh, det är en sak kvar, okej. Det sista som jag har fått i Lykos Mystery Box till mig är deras End Repair Leave-In Treatment ifrån Davrow. Jag har aldrig testat någonting ifrån Davrow. Det är ett australiensiskt företag, va? Tror jag. Och det är ett superpopulärt veganskt cruelty-free-märke som tvärmånga älskar. Och ja, det är en Repair Leave-In Treatment. Gud vad spännande, någonting som jag verkligen behöver. Som sagt, jag skulle behöva gå till frisören för länge sedan. Håret börjar bli ganska slitet. Jag är fortfarande fast på den här, ja. My goodness. Soft moving finger vibrator. Okej, okej. Sen då, så har jag på egen hand också handlat lite. Alltså jag vet att det har varit väldigt mycket kalendrar. Jag får väldigt mycket saker, men nu är det ju så att snart är vi tillbaka på att börja göra mer normal content här på min YouTube-kanal. Så jag har köpt lite grejer till det och det kommer liksom komma lite content, men också så har jag bara handlat sånt som jag vill att testa eller du vet så. Det första som jag tror att ni är taggade på, det är den här. Det här är, förlåt, Maybelline's Perfector 4-in-1 Glow Makeup. Jag valde den i 01 Light. Och det här ska tydligen, allegedly, vara en dupe på Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless Filter. Och I'm very excited to try. Så den ska vi definitivt göra en sida by sida comparison. Antingen här på YouTube eller något annat. Jag har också köpt en hel del andra Charlotte Tilbury grejer. Så jag kanske kör en half half face liksom. Den har jag köpt. Sen har jag köpt två stycken hudvårdsfavoriter. Som är ett absolut måste i min hudvårdsgarderob, kan man säga så. Badrumsskåp kanske är bättre. Året runt, men speciellt när hösten kommer. Och det här är Dermasutic. Och hela Dermasutics line finns ju hos Lyko. Och det är
superdunderfavoriten Cosutic. Det här är Cosutics Post Treatment Cream heter den, det långa namnet. Men Cosutic är alltså en superrik dagkräm med solskydd i. SPF 50 är det i den här. Den har också vitamin C och E och så. Ljuvlig under makeup, ljuvlig alltid. Men den saken som jag ofta då... Nu slängde jag iväg Cosutiken utav Anders. Vad du tyckte ni att det var rimligt, hörni? Men också den som jag alltid liksom... Life. Det här är kanske ingenting för nybörjaren, men den som vill ha en väldigt effektiv exfoliering så är det här 15% glycolic acid turnover ifrån Dermacutic. Och alltså det här kan vara världens bästa exfolierande kräm, punkt. Den är inte för alla. Huden måste tycka om glycolic acid. Gud, jag är helt svettig efter att jag öppnade den här. Herregud. Det är inte för alla. Man måste gilla glycolic acid och man måste vara ganska van vid syror. Men om du är det... Den här jävla kombon, alltså, den är dödlig. Den kommer ändra din hud för alltid. Men akta er den lilla hud. Sen, den här, alltså the amount av människor som har testat och tjatat och vill att jag ska testa och recensera den här. Ja, men du vet, ni fattar inte hur mycket jag sett om den här. Och det här är Olaplex. Jag tror senaste produkt. Det är deras Bond Protector Nourishing Hair Serum. Och jag är ju besatt utav Olaplex. Jag har varit det förut. På min kanal så finns det en ordentlig genomgående recension på Olaplex. Där jag testade Olaplex i 6 månader. Endast, alltså jag använde ingenting annat än hela Olaplex line. Och det är ju ett litet tag sedan, så att de senaste produkterna är inte med. Men jag är så taggad på att testa den här. Det ska tydligen vara svintrevligt. Undrar om vi ska bara köra en sån jävla... fan, jag har så mycket grejer i håret idag redan. Och nu är jag så jävla varm, svettig så sminket rinner. Men ja, jävla vad taggad jag är i alla fall på nya Olaplex produkter. So excited. Sen tänkte jag att vi skulle göra en... snart en sån här testa smink under 100 kronor video som, eller så som jag brukar göra. Så jag har bland annat köpt Barry M's Hold Up Brow Gel. Ni vet att jag älskar att ha mina brynsar uppetade med valfri bryngelé. Min absoluta favorit är ju Depends Brow Lift Illusion. Men jag har älskat den här och det är den jag har använt mer eller mindre sedan mina senaste Lyko-video. Ni ser här hur mycket jag har använt redan. Men kom ihåg att jag sminkar mig flera gånger om dagen ofta. Som är från Brow Game, älskar, med lille vän, Dermacutiken, eller Cosutiken åkte igen. Men det här är alltså Barry M's variant som är väldigt billig, Hold Up Brow Gel. So that's for us. Jag har också köpt ifrån Catrice, deras Hyper Hydra Serum Primer, som tydligen ska vara svinbra. Och I'm very excited, och sen köpte jag också, den här är lite inplassad, tycker Lyko gör det så jävla bra. Med all paketering och så, aldrig någonting som är sönder, alltså... Aldrig, och jag beställer från Lyko flera gånger i månaden. Det här är Hello Good Stuff ifrån Essence, deras skin clearing serum. Som tydligen ska vara skitbra också. Så jag köpte lite sådana här serum primers, preppande produkter. Jag vet att den här, vad ska man säga, från Essence. Som ska likna någon primer, fan är det då? Ja, det är någon av de här som ska vara väldigt, väldigt virala. Men de är alltid slutsålda, så jag köpte en annan. Och den här från Catrice ska tydligen vara pessigt bra. Så I'm excited. Och i primerväg från Essence så har Essence alltså släppt en sån här Jelly Grip Primer. Fix and Last Makeup Gripping Jelly Primer. Och om det här är en dupe för Milk Makeups primer, då kommer vi dö lyckliga. För den har kostat typ 60 spänn. Den är säkert redan slutsåld när ni får den här videon. Och den är fan säkert slutsåld för alltid. Det är alltid så med såna här virala grejer. Men alltså det här kan bli riktigt jävla bra. Fix och Last Makeup Gripping Jelly Primer ifrån Essence. Två stycken... jag bara skojar. Okej, jag ska bara se vad jag har köpt här då. Jag har köpt en till primer. Fan vad jag ska prima i höst, hörni. Det här är, nej, det här är ju, de har bara omformulerat deras hydrating primer från Essence. Det här är Essence Hydro Hero Primer. 48 timmars återfuktande primer. Och jag kan ju inte säga någonting om alla de här primerna, men är det någonting som jag älskar att testa så är det ju primers. Och är det någonting ni frågar om så är det ju billiga alternativ till mina favoritprimers. So I'm gonna try that. Essence har också släppt deras Lash Princess, som ni vet är mina favoritmascaror, punkt. Det här, de har släppt en liner i den här. Och det här med att lukta på saker. Vi ska, fuck yeah.
testa hur lash primern är. Jag tänkte också, eftersom vi ska göra ett full face med under 100 typ, och jag älskar ju Essence, jag älskar Catrice, jag tycker att de är två så jävla bra budgetmärken. Kanske antagligen något av det bästa i hela budgetspannet. Absolut i sin egen prisklass, men antagligen det bästa i hela budgetspannet och slår många high-end märken. Det här är deras eyeshadow primer. Ifrån Catrice så köpte jag deras Cover och Care Sensitive Concealer. Jag köpte den i färgen 002N. Det ser ut som att den skulle kunna funka bra. Jag gillar ju inte en alldeles för ljus concealer. So I am very excited about that as well. Så ja, en liten concealer. Och sist men absolut inte minst i den här lilla Howlerlicious-en så har vi Essence Extreme Care Glossy Lip Balm. Och är det någonting som jag gillar, så är det ju glossy lip balms, tinted lip balms, läppoljor, you name it. Den här, ska vi bara låt oss. För det första, vilken jävla bekväm. Nej men sluta, kolla vad fin. Och jävla vad bekväm, det känns precis som ett läppbalsam. Okej. Fusk. Jag hatar att testa saker i house för att jag vill göra egna videor till det, men jag kan inte låta bli. Och det var det som jag fick slash köpte ifrån Lyko nyligen. Och oh my goodness, I'm excited. Vad jag mest taggad på, förutom då den här fingervibratorn som jag inte riktigt förstår, men övertygad om att jag kommer uppskatta. Så om jag tar lite semester nu då, så förstår ni vad jag gör. Sen så är jag skittaggad på KVD Vegan Beauty. Alltså jävla vad kul att de kommer till Lyko. Jag älskar när saker blir mer lättillgängliga. Och sen i det här paketet också så har jag fått fräscha nya. Det här är ju då från Bioderma. Och ni kan se mer information om det här på min Instagram idag. Men alltså Biodermas produkter för en känsligare hud är ljuvliga. Och deras micellärvatten, som ni vet, alltså har ni någonsin följt en makeupartist eller någon som du vet, sminkar av sig mycket och sånt, så vet ni att Bioderma micellärvatten är livet. Men som sagt, de pratar jag mer om på min Instagram idag, så kika jättegärna in där hörni. Så blir jag jätteglad. Jag hoppas att ni gillade en liten haul. Allting som ni vill se extra mycket, snälla lämna en kommentar så jag vet det. Nu ska jag gå på semester. Så syns vi igen snart. Tack så mycket Lyko för den här videon. Alla saker är länkade nedanför. Och sen syns vi igen snart. Hejdå.